måste nästan vara där med de här ljuden. Smakerna, doften, alla. Oj. Oh, dessa människor, det är såna fantastiska människor. De är kommunister ju. Fast de har en värme, de har en livsglädje, Ove, som inte finns någon annanstans. Och så delar man på allting. Man delar på brödet, man delar på vinet, man delar på kärleken till och med. Spännande. Är du också kommunist, eller? Ove. Ja, men han pratar som en kommunist, han klär sig som en kommunist. Vad är det för liten jävla kommunisthatt han har på sig där? Ove.